Hej, jag heter Stefan Sjöstrand och jag är ny vd på Skistar. Och för mig är det jätteviktigt att få träffa våra medarbetare och se hur våra verksamheter fungerar och egentligen se hur verkligheten fungerar. Därför har jag bestämt mig för att tillbringa min första månad med att besöka alla våra anläggningar och få en inblick i hur verksamheten fungerar i verkligheten. Hjärtligt välkomna till Sälen, Sveriges största skidort och för mig personligen en väldigt viktig skidort. Det var här, faktiskt här uppe i Timmerbyn som min familj kom hit första gången och mina barn lärde sig åka skidor. Ska vi ge oss in i grottan i en pumpstation? Ja, gärna då. När jag varit runt på de olika destinationerna så har jag haft möjligheten att träffa på så många fantastiska medarbetare. Den stora skillnaden har du egentligen här. Också se hur alla i verksamheten är viktiga för helheten, för att alla våra kunder ska känna sig nöjda och att vi har en kundupplevelse i världsklass. Här är mina gäster inne i pistmaskinen och vi ska åka upp till toppstugan här i Sälen efter en fantastisk dag tillsammans med teamet. Men innan det så ska jag få testa och köra lite pistmaskin. De har lovat, så jag hoppas. Idag är jag i Trysil. Det här är Norges största skidort och också Norges största turistmål. Jag är här för att möta våra medarbetare på Skistar. Så här har vi 13 tons lyft. Ja. Så vi kan lyfta upp maskinen för service. Ja. Och vad är det som går sönder då? Det du inte klarar tänka det. Nej, det är ju mycket bälter. Ja. Det är det. Och så är det ju hydraulslanger. Det du kan vara helt säker på är att det ryker. Ja. Så det ser det mycket knappar. Ja, väldigt mycket. Först och främst tycker jag det är ju härligt att se de fantastiska människorna som speglar för mig den härliga kulturen som vi har på Skistar. Tjena, vad heter du då? Nelly. Härligt, Stefan heter jag. Hej. Andra dagen på jobbet. Nej, jag tänkte jag skulle prova att få lära mig hur det är att sälja skidpass. Då har vi ju några härligt flinka medarbetare som får se om de kan lära upp mig. Det är nog svårt, men jag ska göra mitt bästa. Där ska skipas. Grattis. Tack så mycket. Ha en härlig dag i backen. Ja. Men jag vet inte, vad tycker ni? Hur tycker ni det gick? Alltså? Ja, väldigt fint. Du tycker det var fint alltså? Ja. Ja, hej då. Ha en fantastisk dag. Hej. Vad tycker du om Trysil så långt? Nej, det är ju fantastiskt. Och det är ju perfekta förhållanden. Det har kommit mycket snö. Och nu är man lite sugen på att få börja testa pisten. See you! Haft möjligheten att få träffa Anders Kalle i Concept Store. Jag är väldigt imponerad över sättet som vi jobbar med vår butik. Och sen såklart så finns det ju alltid möjligheter till förbättringar. Och det är ju min personlighet som jag är. Och vi diskuterar lite grann plats i butiken. Sättet att hur vi exponerar, hur vi visar. Hur vi är stolta över priset på våra produkter som vi har runt i KIP. För jag måste säga att det är ju riktigt value for money. Jag har ju bara varit gäst till Skistar tidigare och nu då få komma hit och få jobba i verksamheten, det är ju magiskt. Och få känna den här känslan som finns och den här kulturen som finns bland medarbetarna måste jag säga är helt unik. Sankt Johann är en riktig liten pärla som ligger mitt i hjärtat av Tyrolen. Och det är en plats verkligen för både familjer men också livsnjutare. Och när man har varit på plats så förstår jag verkligen varför. Ja, jag ska ta det. Jag har ju varit med Lars här idag på morgonen. Lars, han är ju en riktig klinod här på gänget i Åre. Och vi har varit ute och kollat runt pisterna, kollat säkerhet och sen har vi också sprängt lite faktiskt. Det var mäktigt att se. Tycker du var fantastiskt att se
alla de saker du behöver tänka på, alla de saker du behöver fundera på innan man spränger, och också säkerhet framförallt är det viktigaste. Och sen har vi även tittat lite grann övrigt i pisten också när det gäller säkerhet, och jag måste säga jag är imponerad över vårt tänk som vi har, och jag är väldigt stolt över det tänket som vi har också på Skistan. Wow! Jag har ju besökt 5 av våra 6 destinationer och jag måste säga att det har varit en helt fantastisk upplevelse. Men nu kanske jag sparar det bästa till sist, vad vet jag? Jag längtar verkligen att få komma till lite magiskt, stilfullt, äventyrligt Hemsedal som faktiskt har blivit utsett till Norges mest kompletta skidort. Jag ser verkligen fram emot att få komma och träffa er alla medarbetare. Och också lära mig mycket, mycket mer om vår verksamhet som vi har i Hemsedal. Jag är väldigt stolt över att få möjligheten att ta mig an det här uppdraget på Skistar. Men också tillsammans med alla fantastiska medarbetare vidareutveckla Skistar och ta oss till nästa nivå.